Jorden räcker inte längre till. Vi människor förbrukar mer resurser och släpper ut mer växthusgaser än vad jorden kan hantera. Det beror bland annat på de saker vi köper, hur vi reser, vad vi äter. Sånt vi blivit vana vid och som behövs för att få samhället att fungera. Allt påverkar klimatet och miljön. Konsekvenserna är många. En varmare värld med extremväder. Ökad nederbörd på vissa platser och torka på andra. Smältande glaciärer och en höjd havsnivå. Klimatförändringar som tvingar människor på flykt. FN, EU, enskilda länder och företag som PostNord arbetar alla för att minska klimateffekterna genom minskad energianvändning och minskade utsläpp. PostNord bidrar genom att göra allt vi kan för att bli ännu mer effektiva, innovativa och den energi vi använder ska vara förnybar. Transporterna är vår största miljöpåverkan. Vi minskar flygtransporterna samtidigt som vi ökar andelen biobränsle i alla lastbilar och bilar. Vi använder tåg mellan våra postterminaler och investerar i nya elfordon. PostNord har ett stort och effektivt system med terminaler och transporter som täcker hela Norden för leverans av paket, brev och annat gods. Vi arbetar ständigt för att bli ännu bättre och sedan 2009 har klimatpåverkan per paket halverats. Det är avgörande för våra kunder som kräver låg miljöbelastning och låga kostnader. Alla kan bidra. Att du kör sparsamt, minimerar och sorterar avfall och gör andra klimatsmarta val i din vardag gör skillnad. Små dagliga insatser från alla på PostNord ger tillsammans stor effekt.